Klockan är snart 9. För 50 år sedan så satt jag på det här berget och väntade på att Vasa skulle komma upp till vattenytan. Det var en märklig dag. Jag hade fått ledigt från skolan och kommit hit ut. Och på Kastellholmsberget så såg man, det var ju pråmar här nere och de här stora pontonerna och med vajrarna var spända. Men ingenting syntes. Och vi satt här och väntade. Klockan var närmare sen 9. Sen plötsligt så blev det applåder och folk började kimma och här. Och då stack det upp en liten, ja det var en liten bjälke, svart bjälke ifrån vattenytan. Och det blev som en rysning, för vi har ju suttit här och väntat spänt. Och det var väl så där man tänkte så här, ja var det inte mer? Var det så här att Vasa var så trasig och jag hade ju tänkt mig ett helt skepp. Man tänkte sig nästan ett stort piratskepp som skulle komma upp här med master och allting, men så var det ju inte. Vasa hade blivit skadat under århundraden. Han hade alltså legat här nere 333 år på botten. Och det var så mycket som hände under de här åren på 50, slutet av 50-talet, början av 60-talet för en ung kille och tjej också. Jag menar, det var ju satelliter. Man hade skickat upp den första Sputniken på 50-talet, 1957. Och man hade till och med skickat upp en hund i luften. Det var ju så mycket. Och det var en slags äventyr det här med Vasa, tror jag, för väldigt många. Att man kunde få upp ett skepp som var så gammalt. Hundra meter utanför den här dockan, Gustav den Femtes torrdocka på Bäckholmen, sjönk Vasaskeppet 1628. Och det blev också den här dockan som fick tjänstgöra under några månader, ett halvår var det, för att man skulle kunna undersöka Vasaskeppet och plocka ut allting som fanns inne i denna fantastiska skattkista som Vasaskeppet var. När den var bärgad också. Och då kom Vasa in här, Vasaskeppet, på egen köl faktiskt, flytande. Och så drog man det in och ställde det på en ponton som stod på botten här nere, en betongponton. Och sen pumpade man ur vattnet. Jag var här flera gånger medan skeppet stod, när Vasaskeppet stod här, sommaren 1961. Ja, det är fantastiskt att gå på Vasas däck. Det här är undre batteridäck. Jag har varit här många gånger när vi gjorde filmen. Men varje gång jag kommer hit så är jag så imponerad av det här fantastiska bygget som Vasa är. Det här däcket som är sågat ur ekstockar. Alltså sågat för hand alla plankorna. Man kransågade. Det stod en uppe på och en nere på och hade en lång såg. Och så sågar man. Och det gäller ju att såga rakt. Man ser hur... Och också hur det sammanfogat plankorna. Vilken kunskap det fanns på 1600-talet. Det var holländska timmermän som hade ju kommit hit upp till Stockholm. Här nere, längst ner i Vasa. Här känner man verkligen timmermännens arbete. Vad skickliga de var. Här är de här stora spanten då som är sågade och sen bilade. Varför 1600-talet är så påtagligt här nere, för mig i alla fall, det är det att man till och med kan se märken efter bilarna. Mycket av det här utrymmet står i lera, så att det har ju bevarats oerhört väl. Alltså Vasa är ju som, det här virket är som nytt. Det var kanske en av orsakerna till också att jag ville göra den här filmen för att visa detta fantastiska skepp, men också människorna som levde ombord på det här skeppet. För det här var ju som en tidsmaskin. När skeppet sjönk 1628, den 10 augusti, så stannade allting. När jag tänkte göra filmen om Vasa så var ett av problemen nämligen hur skulle man göra Gamla stan, eftersom Gamla stan har förändrats så väldigt mycket.
Gamla stan idag är en stad från 1700-1800-talet, fast grunderna till många av husen är från medeltiden och sen har det byggts på och det har rivits och det har förändrats så mycket. Så det finns inga gator kvar som ser ut som på 1600-talet när Vasaskeppet byggdes. Så därför fick jag vända mig till filmtecknarna som har gjort en hel del animerade filmer och tecknade filmer, men arbetat mycket också med dataanimation. Där man gör alltså miljöer i data med datateknik. Och det gör då att man kan återskapa en del av de här 1600-talsmiljöerna. Jag fick titta i böcker, jag fick gå till arkiv och för att se hur Stockholm såg ut. Och det finns väldigt få bilder av Stockholm. Det finns några kartor från 1626. Det finns också några utsikter från söder och norr. Men det är från slutet av 1500-talet som de bilderna är gjorda. Och så finns det någon bild från 1630-talet. Så man får sammanjämka det här för att kunna skapa en stad och ungefär som den såg ut då, 1628. Och filmtecknarna har lagt ner ett jättejobb. Vi har hållit på i 1,5 år nu för att bygga upp den här staden då, 1600-talsstaden. Men också att bygga detta stora Vasaskepp som är helt konstruerat digitalt. Alltså det finns, det alltihopa är elektronik så att säga. Det är datorer som har skapat det, men det är ändå människor som har ritat det. Så 1,5 år har det tagit bara att göra skeppet för 3 personer. Och det här är en teknik som har utvecklats väldigt mycket de senaste åren. Så det finns en möjlighet att göra en sån här film idag i Sverige. Och det är 10 personer som har arbetat så här dagligen med detta. Och många av dem är elever, så de gör det här som examensarbete. Och sen är det några stycken som är mera då erfarna och till och med arbetat i Hollywood och i Kanada. Som skapar också illusionen av staden. Det är ju en, vad ska man säga, det är en process som hela tiden går fram och tillbaka när man jobbar med sådana här grejer. Och från början hade ju den här Hågenbergs skiss, alltså från 1580, precis, som vi har, lite stå på samma ställe som han. Ja, dels så tittar man ju på de historiska referenser som finns att tillgå. I det här fallet så är det ju några... Det är ju linjeteckningar, ja, helt visst, enkelt. Visst, som det är, man, det är, alltså jag tror att det är tryck. Det här är ju som en målning, kan man säga. Digital målning, det är ju det jag gör. Jag är ju illustratör. Ja. Och när jag gör de här skisserna så testar jag ju då såklart olika ljus, lite olika layouter, komposition. Och det här funkar i många led. Det är dels diskussionsunderlag för dig, så att du kan titta på vad stämmer, vad känns bra. Det kallas ju för matte painting det jag gör, och det är en kombination av massor av tekniker. Matte painting, om man ska dra det lite snabbt, det är en gammal teknik som har använts väldigt länge i filmens värld, där man helt enkelt innan datorernas tid målade bakgrunder som inte gick att filma. Som Disney kan man säga. Ja, Disney och egentligen en matte painting, en mycket bra genomförd matte painting ser aldrig folk. Idag så fungerar det på ett mycket, mycket mer avancerat sätt eftersom vi jobbar med kombinationer av, det är väldigt egentligen lite målat, mycket fotografier som man lägger ihop. Och man de här träden, riktiga träd här. Det är ett riktiga träd, riktiga fotografier. Ja. Det här som man ser i bakgrunden, slottet till exempel, det är ju en 3D-modell som är renderad. Det finns ju inte, så det måste man ju göra då digitalt eller i datorer. Precis. Här kan man ju då väldigt, väldigt lätt se vad jag menar med 3D-modeller. Så att då börjar man med någonting som är väldigt enkelt. Alltså lådor helt enkelt som man placerar ut. Och där vi då får fram en första idé om skala, komposition. Och vi testar kameraåkning. Och vi gör alla planeringsarbeten när man har det här. Sen kan man ju se, har jag ju min skiss. På det här. Här har vi lite skansenkokar så här, eller de här små trähusen här. Det här var i norra förstaden som var den fattiga delen av Stockholm. Där bodde många förresten som jobbade på varvet. Sen har vi det som är det största arbetet hittills. Det är ju hela
Gamla stan. Det är ju ett helt eget jobb att försöka få till, eftersom där har vi ingen som helst referens. Nej, vi har de här teckningarna. Och de är ju väldigt, teckningarna är ju inte, man kan inte gå in i detalj, för nej, de är ju bara skisser. Det är liksom små, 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 man kan inte se. Och sen var det säkert så att de tecknade alla hus nästan likadant. Så det ligger, så här, det 50 stycken trähus, så blir de nästan likadana här. Och det var de ju inte i verkligheten. Här på Medeltidsmuseet har man byggt upp en gata som den såg ut på 1400-talet, alltså på medeltiden. Men gatorna i Gamla stan kunde se ut ungefär så här också på 1600-talet när Vasaskeppet byggdes. Några av de här husen skulle vara kanske två våningar högre då, en två våningar högre, för att under 1600-talet så byggde man på många av de medeltida husen. Också en hel del av trähusen som hade funnits under medeltiden revs. Redan på 1500-talet så kom det en förordning att man skulle ta bort trähusen eftersom det var brandfarligt. Men man får en slags känsla ändå när man står och tittar här på hur det kunde ha sett ut. Stan var ju rätt liten och gatorna var ju smala. Människorna var inte så långa heller. Vi var mycket kortare, mer kortväxta på 1600-talet. Och här kunde det också vandra höns och ankor och kanske en och annan ko också. Och grisar, men de skulle släppas ut på våren. De fick inte vara inne i stan. Men det var väl inte alltid man följde de reglerna. Sen fanns det då handelsbodar. Ofta låg de på Stortorget och då var det mindre, enklare bodar i trä. Men sen kunde det också vara i själva husen, hade man då som en lucka som man kan se i flera hus här, där man satt och sålde sina varor. Och bakom en dörr kunde det vara en krog. Det fanns en hel del små krogar. Det växte upp särskilt under då 1620-talet när Sverige kom med i krig med Polen. Det var mycket soldater som bodde i Stockholm på den här tiden. Och också mycket båtsmän framför allt. Mm. Det var ju låg ju många skepp här. Ska vi lägga in några människor där sen? Några stycken? Mm. Vi har gjort det. Jag har till och med lagt in hunden och sånt. Det här var kul. Ja, det var ju roligt med hunden där. Det är ganska svårt att se just nu. Ja. Det syns bättre när man när den rör på sig. Den här gamla kyrkan var en inspiration när vi skulle göra de här digitala bilderna för att visa hur Stockholm såg ut på 1600-talet. Filmtecknarna, några stycken från filmtecknarna och jag, gick här nere och tittade på det här museet, alltså Medeltidsmuseet, för att se lite grann hur teglet var och för att kunna få en bild av hur levde man i Stockholm på 1600-talet. Och sedan var det också så att många av den här tekniken att mura, den var ju mycket gammal, det var en medeltida teknik. Det var ju, man tror att de första tegelbyggnaderna kom på 1200-talet i Sverige. Och sedan så var ju väggarna i tegel. Och på 1600-talet så putsade man inte dem. För det mesta var de såg man teglet. Det var först på senare delen av 1600-talet som putsen kom. För att man inte skulle, för det var inte fint att ha tegelhus, utan då skulle man putsa dem. Och sedan kommer också koppartaken. Man kommer se det också på Stockholms slott, och kommer koppartaken till. Men just det här att vi hade det här Medeltidsmuseet väldigt mycket som en slags inspirationskälla att gå här nere och titta. Och framförallt så vet jag att många av de här unga tecknarna, animatörerna som jobbade med filmen, de blev väldigt förvånade hur smått allting var, hur litet allting var. Det är Jag undrar på 1600-talet om det var så mycket folk här på Stortorget som det är idag. Det är ju så mycket turister som besöker Stockholm. För det här var hjärtat i Gamla stan. Här var centrum. Här låg rådhuset.
Idag ligger det stora börshuset där Svenska Akademin håller till. Men sedan kanske 1300-talet så låg rådhuset. Och det res på slutet av 1700-talet, 1770. Men det var alltså så här, så runt Stortorget bodde det många som just handlare, det var bagare. Det fanns nästan 100 bagerier i Stockholm under den här tiden. Här på den här gatan, Trångsund, bodde en italienare som heter Herr Nicola. Han var pastej och pastabagare. Alltså en av de första, kanske italienska familjer som kom hit för att just göra pasta. Men han gjorde inte bara pasta utan han gjorde också semlor, alltså han gjorde marsipan. Semla, det fanns det under den här tiden också på 1600-talet. Och kungen var mycket förtjust i det, Gustav den andra Adolf. Och det fanns en fantastisk historia om en lärling till en bagare som blev rånad på Stortorget på 6 stycken semlor. Och det finns en scen i filmen som vi har gjort just på Stortorget. Och det var flera sådana här demonstrationer. Och det var så att skatten togs ut i form av bröd. Och kungen hade sina soldater nere i Polen som krigade och behövde mat. Och då var de tvungna att baka. Och många klarade inte av att leverera så mycket bröd som det var sagt. Och därför blev det en demonstration här. Och det var fullt med folk som då gick mot Stortorget, både slaktare, ölbryggare och bagare som samlades. Så det har vi gjort en scen just. Vi har försökt att rekonstruera det gamla torget med de byggnader som fanns. När de ska stå med... Ja, det är den. Det är demonstrationen efter halshuggningen. Och det. Mm. Ja, visst. Precis. Så det här är senaste rendern som ska ut därifrån i alla fall. Ja. Men vi ska ta ner solen lite så att den blir... Så att den blir... Det ska vara lite mer moln, men det. Inte så mycket. Nej, hade vi, just det, den här har vi sagt på eftermiddagen. Klockan två. Maj två, ja, precis. Det är ju strax. Det är ju då när medan Vasa ligger i hamnen. Mm. Mm. Hur den krog såg ut då på 1600-talet med en som står med sejden och han som står och väntar på beserverad öl. Så här enkla ställen var det. Och det var ju så här med den här miljön. Att det gällde att få den här lite fattiga och lite slitna. Lite vilda västern sådär också. Att det finns det över det. Och det är rätt intressant då med de här små. Det finns ju väldigt få sådana här teckningar egentligen. Som man kan se hur vanligt folk hade det. Och sen ska du lägga in... Vi har börjat med det, lägga in lite folk här sen också, men det är grunden väldigt mycket här. Nu har man inte lagt in himmel här ännu. Så då har jag placerat ut alla green screen-människor efter varandra. Vilket gör det mycket lättare att se vart i bilden ska finnas och hur stora de ska vara. Just det. Det är väldigt lätt att placera ut dem. Jämfört med om man bara hade jobbat i 2D. Ja. Du kan beskriva lite grann hur du har jobbat här med Stortorget. Ja. Med alla människor. Så här mycket hade vi inte. Nej, precis. Många människor. Det är ju massa olika green screen-klipp. Ja, som vi har green screen, ja. Ja, precis. Jag har alltså filmat personen mot en grön stor duk. Och det gjorde vi precis för ett år sedan, faktiskt. Ja. Sen är det bara att ta det man, ja. De utkirade personerna då och sätta dem på olika lager i det här programmet. Utkirade är att du klipper ut personen. Ja, precis. Liksom, jag klipper personen. Ut dem. Så, så att det är allt det gröna försvinner så att de är på plats, ja. I shotet. Och sen har ni gjort en bakgrund då med torget som finns med i flera scener. Ja, bakgrunden är ju helt byggd i 3D. Då nu i testen så har vi ju utan texturer så allting ser grått ut. Men det kommer ju bli färg på det också på alla husen. Så då har jag då under tiden medan de här texturerna byggs upp i 3D så kan jag sitta och placera ut människorna under tiden. Som jag har gjort nu. Och då har jag duplicerat klippen då som finns så att det blir
några hundra personer istället för ja, de 20 som är filmade. Precis. Och det här är väldigt vanligt att man gör i filmen numera. Mm, absolut. Det används hela tiden. Ja. Flera olika klipp som man klipper ihop med varandra då på stora ytor när det är folkmassor. Mm. Ja, det blir fantastiskt. Jag tänkte inte på det när jag regisserade de här 20 som skulle... Vi fick ju klä om, jag var själv med och sprang där. Alla fick byta om emellanåt. Ja, precis. Det måste man göra. Ja, så att kläderna blir olika. Ja. Men det är ju väldigt bra sätt att göra faktiskt. Ja. Det blir inte lika dyrt med 200 statister. Nej, exakt. Och sen blir det så svårt också för att man har inte så stor green screen heller så man kan få plats. Det är ofta sådana här praktiska saker. Mm, verkligen. Sen är det ljuset sen som måste till också. Det här ska ju vara någon gång på eftermiddagen. Ja, vi skapar ljuset i 3D också. Ja. Så det matchar in med människorna som vi har filmade. Det blir mycket lättare eftersom vi har någonting att utgå ifrån. Vi ser ju hur mycket ljus det finns på människorna, hur mycket skuggor det är. Och då är det bara att göra samma sak med husen och så det ser likadant ut. Ja. Så det är väldigt smidigt. Ja, då börjar vi med en frame med en människa med grön bakgrund då. Och för att kunna lägga in en annan bakgrund då, så måste man ju få datorn att förstå att den här gröna skärmen ska bort och liksom bli transparent. Och då finns det lite verktyg för det. Så när man har lagt in det så kan man ju då gå in i 3D och då bygga upp någon bakgrund som man ska ha bakom. Och i det här fallet ska vi ha en hamn då. Samma dag Vasa ska segla iväg. Och så när det är klart kan vi lägga in en fin himmel som filmar i det här fallet. Så det blir fint. Mm. Och även folk då som också filmar på green screen kan vi klippa ihop dem på varandra så blir det en folkmassa till slut. Och det är Margareta Hybertsson som ska stå och vinka av skeppet så att säga. Vi har henne också. Ja. Så det är ungefär så här vi jobbar här. Ja, mycket live-material, filmade människor och så. Ja, lägga ihop det. Så att det blir riktiga scener. Så det är ju en scen som är ungefär 10 sekunder lång här. Ja. Det var här de välbärgade familjerna bodde. Här bodde det flera tyska familjer kring Tyska kyrkan. Skolgatan som är på ena sidan och Svartmannagatan. Det var här, det var den äldsta delen, den medeltida delen av Gamla stan. Men det var också, det blev den finare delen under 1600-talet. Det var många rika familjer som hade kommit från Europa för att göra sig pengar i Sverige och för att handla med koppar och handla med skog. Framförallt ek, de stora ekskogarna som behövdes för att bygga de stora skeppen. Ett av dem, Vasa. En holländsk familj hade ju kommit hit för att bygga Vasa, familjen Hybertsson. Och Henrik Hybertsson kom hit redan 1601 för att hjälpa då Sverige med att bygga skepp. 1624 så kom hans bror hit, Arnt de Schroot Hybertsson. Och han tog med sig många holländska timmermän som kom att vara med och bygga Vasa. Holland var på den här tiden den stora sjönationen men också den stora skeppsbyggarnationen. Det var i Amsterdam man byggde de stora skepparna som gick över hela världen. Det var också till holländska kolonierna och man förde handelsvaror hit till Sverige. Och det var därför många utländska familjer kom hit för de skulle göra sig pengar helt enkelt. Sverige var ett lite utvecklat land och väldigt fattigt. Många av de fattiga personerna bodde ju i trähus nere vid Skeppsbron. Dåvarande Skeppsbron, den var inte byggd då utan det var mycket trähus fortfarande. På andra sidan här vid Västerlånggatan så hade det stora delar av Gamla stan brunnit i september 1625. Och det berodde på att det var ett gammalt bryggeri som hade helt enkelt fattat eld när man skulle göra öl. Och sen spred sig den här branden oerhört snabbt. Och i Storkyrkan skulle ju då brandchefen på den här tiden, eller den ansvariga för brandförsvaret, ringa i klockan. Men han hade gjort det för sent så att en fjärdedel av Gamla stan brann ner på några dagar. Och det var där sen som man kom att anlägga den nya stadsdelen. Det var där Stora Nygatan och Lilla Nygatan ligger idag. Och på den tiden så hette det Stora
och Lilla Kungsgatan. Jag står här med Stockholms tänkeböcker. Och det är gamla rådsprotokoll. Det var sånt som skrevs, alltså skrivaren skrev ner protokoll ifrån rättegångar och från det som hände i Stockholm kan man säga. För en slags dagbok. Så det är en sida för varje dag. Och här står det då bland annat också om de fattiga barnen. Det var nämligen så att det fanns ett par hundra barn som drev runt i Stockholm på den här tiden, på 1620-talet. Och som inte, en del hade inte några föräldrar alls, några hade kanske en förälder i livet, men som inte kunde ta hand om sitt eget barn. Så att de drev runt och de tiggde, och det var ett stort problem det här tiggandet. Och det gjorde att man försökte att ta hand om de här barnen, eller fånga in dem var det väl rättare sagt. Och många dukade ju under, alltså i svält och sjukdomar, men en del de hamnade här på Gråmunkeholmen. Det är det som heter Riddarholmen idag. Och det var så att det här fanns det ett gråmunkekloster, och det var, låg precis vid alltså där Riddarholmskyrkan är idag. Det var alltså den gamla klosterkyrkan, och sen låg klostret bakom Riddarholmskyrkan. Och det var där fanns det ett så kallat tukthus och ett barnhus. Tukthus, det var en form av fängelse kan man säga. Så de här stackars barnen, de satt då bredvid mördare och våldsmän också. I de här tänkeböckerna så finns det flera också rätt bestialiska mord. Här nere vid Kornhamns torg hände det en hel del ruska saker på 1600-talet. Hösten 1627 så hittade man en båt drivande här med en död piga. Hon var en sån här roddarmadam, alltså det var många unga kvinnor, också äldre kvinnor, som försörjde sig genom att ro båt emellan de olika. Stockholm består ju av, kan man säga, ett antal öar. Och man behövde kommunikationer emellan. Det fanns en del broar, men det fanns inte så många broar. Utan man rodde sig emellan då, så man skulle över till Södermalm här, så kunde man ro från då härifrån Kornhamns torg och över bort till Södermalm. Man kunde också som i det här fallet att hon hade tagit upp någon på Gråmunkeholmen där Riddarholmskyrkan ligger idag, och som skulle hit antagligen. Och på något vis så blev det något bråk, och det påstås också att hon var våldtagen, för det konstaterade man när man hittat henne död, och sen var hon alltså ihjälslagen. Och det hände ju väldigt mycket. Det var ju en rätt farlig stad, Stockholm också. Det hände 80 mord ungefär räknat bara under ett år, 1627, i Stockholm. Det var ju de officiella morden som då blev nedskrivna i de här tänkeböckerna. Det var säkert fler som blev ihjälslagna. En annan gång så, om det var tror jag 1626, då var det en kväll någon som hade hittat en skomakare här uppe på någon, jag tror var Västerlånggatan, någon av smågränderna kanske till Västerlånggatan. Och en skomakare som hade fått halsen avskuren. Man hittade honom i gryningen på morgonen. Och här nere vid Kornhamns torg och nere vid vattnet så var det ju väldigt mycket så. Det var många båtar som kom från Mälaröarna. Han som hade gjort det här mordet hade troligtvis kommit utifrån Ekerö. För det visade sig sedan att han var en trädgårdsmästare, en tysk ifrån Ekerö som hade varit här. Det hade blivit något bråk, han hade kanske blivit rånad, skomakaren, eller så var det någon gammal något oförrätt, de hade inte gjort upp affärerna eller någonting liknande. Man vet inte vad som har hänt, för det fick man aldrig reda på. Men han blir sen dömd till döden och blir troligtvis avrättad på Stortorget. Så det är mycket sådana här människöden som man hittar just i de här tänkeböckerna. Jag har ju suttit och läst de här tänkeböckerna, för det har gett mig en bild, rätt fin och rätt bra bild av Stockholm, hur man levde i Stockholm på 1600-talet, eftersom man inte skrev några brev på den här tiden. Det var ju få som kunde skriva och läsa.
Så att vanliga människor, det enda man kan få reda på hur de lever, det är genom de här tänkeböckerna, rådsprotokollen. Och sen får man ju också ha lite fantasi och ja, gå runt i Gamla stan och tänka sig hur var det att leva här. Blasieholmen bakom Grand Hotel och Nationalmuseum byggdes Vasaskeppet. Och det är ungefär här där jag står nu med de här gamla magasinen som är väl från sekelskiftet, alltså 1900. Men här under på stenarna, under stenar 5 meter ner, har man hittat gamla bitar från ek, alltså huggen ek, eftersom de här skeppen, gamla örlogsskeppen, byggdes av ek. Och här låg ju då Vasa på en stor slip och här var det ungefär då 400 personer som arbetade. Och det var små, här var segelbodar, här var bodar där man kärade tågvirket, alltså alla repen. Här var också repslageri som låg en liten bit härifrån. Och sen också runt om fanns det andra byggnader där man sydde segel och högg alla skulpturerna på Vasa. Det gjorde man också här. Och det var det stora skeppsvarvet ända fram till ungefär mitten av 1600-talet då det flyttade ut till Skeppsholmen. Men här var det skeppsvarv när Vasa byggdes. Och när skeppen var färdiga så tog man och sjösatte dem ner det som är Nybroviken. Det hette Katthavet då. Alltså det är ju bitar av Strandvägen. Och då kan man tänka sig att på den tiden var det skog här och små gårdar. Det är väl kanske inte så många som vet att bakom Grand Hotel så har det legat ett skeppsvarv. Du höll ju på med den här scenen inne på varvet också. Ja, precis. Kan du visa den? Det kanske inte kommer åt. Ja, den är ju här schematiskt nu. Ja, just det. Precis. När kaptenen och chefsbyggaren Hybersson går igenom här och tittar. Ja, titta på den här. Mm, det kan jag visa, för den är färdig. För den är jättefin. Det är ju den här kombinationen då av green screen och sen riktiga spelscener. Mm. Det svåraste här var ju camera tracking. Ja, för det är handkamera. Ja, det är verkligen handkamera så här. Gustav hörde det här. Ja. Jag har klagat väldigt mycket på det. Men det gick till slut. Så. Ja, den är väldigt rolig den här scenen. Ja, det blir levande förstår du. Det är det. Vi ska ju göra film av det här också så man känner att man är där. Ja, här är det. Ja, du ser. Ja, här är scenen. Det är Hybertsson, Henrik Hybertsson, gamla skeppsbyggaren, och så är det Söfring Hansson som går fram här för tiden. Kaptenen som blev kapten på Vasa. Ja, nu rullar den. Ja, den går runt. Ja, det är slutbilden på den här scenen. Mm. Jag tar ett varv till. Ja, visst. Den scenen kan vi ju lägga in sen, Gustav, så att på riktigt sen i redigeringen. Kan man stanna också. Här är den, just det. Ja, då hade du satt dit de här också. Ja, just Sylla det. Sylla med de här stockarna under som skeppet står på, ja. Mm. De hade ju missat förut, ja. Mm, precis. Och så har jag gjort de här och vi fortsatt. Så att ja, just det. Dubbla, det var mer rad, flera rader. Ja. De måste vara enorma, de här stora. Ja, jag tänkte på det också. Nästan större än skeppet. Ja, för att komma upp här med grejer ända upp.
Jag tänkte när de gjorde, men det gjorde de antagligen, byggde de en del av, vad heter det, akterspegeln när det låg i sjön, skulle jag tro. Det var lättare att komma åt. Ja. Ja, det är bara en test, så det är ju inte final. Ja, man ser ju mycket saker som behövs göras. Mm. Det ser nästan ut som att den lilla båten där rör sig för att vågorna får så mycket runt. Jag trodde nästan du hade animerat den. Det ser ut som det kan se ut. Ja. Den är ju lite begränsad. Nej, det ligger några plankor där borta. Gå och hämta dem. Men den är bara så lång den scenen. Ja, den är lite längre, tror jag. Den är lite längre. Men vart tar de vägen med plankan? Nej, de stannar här och lägger ner plankan för att hämta mer, typ. Ja, men det var bra. Så att, ja, de har plockat ut bara händer, eller? Ja, precis. Mm. Vi pratade igår mycket om kamerariktningarna här. Ja. Vi försöker hålla kameran så mycket som möjligt på norr om färdriktningen här. Mm. Ja, just det. Men då menar du... Ja, just det. Att det blir den sidan då. Så, eller? Nej, den norra... Alltså, man filmar så, ja. Babords sida. Ja, jag förstår. Så vi försöker hålla kameran på Babords sida så mycket som möjligt. Det kommer ju finnas undantag där vi ser styrbordssidan också. Men annars, om vi klipper fram och tillbaka... Så nej, men det tror jag är jättevettigt, ja. Förvirrande. Det är många scener, Johan, här nu som vi har fått upp på hela väggen här. Ja, det är en massa. Ja, men det är lite bara... som börjar närma sig nu. Ja, precis. Runt här och det... På den sidan är det lite bättre. Ja, jo då. Det är lite sen, det är 2 år sedan vi stod här sist och började prata om att vi ska sätta igång med det här. Ja. Eller hur? 2 år är det. Kan man inte tänka så. Ja, tiden går fort. Ja, det... Men vi har i alla fall spelat in filmen emellan här, medan vi har stått. Mitt emot slottet ligger Blasieholmen. Det var på Blasieholmen, vid Grand Hotel och Nationalmuseum på baksidan här, som Vasaskeppet byggdes. Från då 1626 till 1628. På våren 1628, i maj troligtvis, så skeppade man, så förde man Vasa med hjälp av ankare och med hjälp av trossar fram hit till slottet. Men Vasa låg här alltså då i ett par månader för att man skulle kunna lasta ombord förnödenheter och framförallt de gjutna kanonerna som var gjutna uppe vid Brunkebergstorg, vid nuvarande Sergels torg. Söndagen den 10 augusti 1628 var den stora dagen för Vasas avfärd, jungfrufärden. Vasa låg färdig, klockan var ungefär vid 3, nedanför slottet 3 kronor. Och till en början var det så dålig vind och framförallt kunde man inte segla här inne i hamnen, utan man varpade ut skeppet. Man alltså la ut ett ankare och sen drog man med det stora spelet in skeppet så att det långsamt förflyttade sig. Och sen har de antagligen en tross som vi inte ser bakom här som håller emot, va? Ja, på andra sidan. Så att de vrider så här, eller hur? Ja, just det. De vrids ut. Ja, det är den andra vinkeln här. Ja, i andra vinkeln är det inte först utan... Ja, där gick väl lite fort då. Sen ska jag... Ja, du har gjort den lite långsammare nu, ja. Ja, fast den är inte klar just nu då. Nej. Det kan ju säga så här att här har vi hela manuset, så varenda scen finns i det här manuset då, av de scener som sen ska bearbetas digitalt. Och då är det då både såna här med green screen som vi har filmat där man lägger bakgrunder och sen sådana som är helt digitala, där vi bygger upp hela miljön. Och nu så sitter Maria här och du håller på med just avfärdningen, ja, innan den ska ges av vår sista resan. Du tror inte vi kan återanvända den bilden? Jo, men det är den som nästa scen är samma, fast de skjuter... I kanonerna, ja visst, för det här är så fint med Stockholm här bakom. Ja, den kommer komma flera gånger. Ja, vad bra, jättefint, för det tycker jag är så viktigt, att man får den här känslan. Kanon, ja. Eftersom jag har lagt med stan så mycket jobb också. Mm. Den här tycker jag fungerar jättefint, eller hur? Mm.
Och det tog en timme innan man kom bort till slussen. Och efter det så började man sätta segel och man hade skjutit lösen. Och sen gick man med segel och man var väldigt försiktig. Kaptenen Söfring Hansson var väldigt försiktig för att skeppet var väldigt ostadigt och det visste man. Så att, därför så hade man bara satt fyra segel. Ja, men, typ som... Den här är ju hela vägen två exempel. Mörka ner, alltså, så det blir lite mer rött i himlen och sånt där sen. Ja, man gör det i grading, jag tror jag också att man gör det. Gör kvällen och sen du vet när vi gör hela ljussättningen. För då kan vi se det i det här talet i olika... Så det är bättre att det är ljus nu och sen tar man ner det. Precis. Ja, det är lite så här Nacka och Lidingö och Kristrata. Ja, jag förstår. Men det stämmer ju. Det här var ju det vi hade. Ja, precis. Så där såg det ut, ja. Och där hade du ju den, ja, bara. Ja. Med själva den riktiga båten. Och sen och bakgrunden. Skeppen och bakgrunden, just det. Sen har jag lagt in skeppet som sjunker nu. Ja. Jag trackade själva rörelsen från, vad ska jag säga, bakgrunden eller horisonten. Ja. Och sen då matchat det till en 2D-bild. Ja, till, ja. Till skeppet. Ja, det rör sig framåt, för jag tog ju den när vi seglade. Ja. Den lilla Espingen, ja. Det är ju båten och så skugglager. Och ja, visst. Det är ju jättemycket. Ja. Och det är svårigheten som jag tycker, det är vattnet som är illusionen. Liksom, att vattnet, ja. Mot, alltså vattnet som hur det ligger mot själva skeppet. Ja. Ja, mot skrovet, ja. Det är det ögat är väldigt känsligt för. Ja. Så att det inte känns klistrat in. Liksom. Ja, exakt. Det är tre som hoppar. Ja, vad bra, för det är tre i vattnet där. Mm. Ja, det var nu inte så, man var nog rätt rädd om man inte kunde simma. Man hade ingen chans, tänker, vad ska jag göra? Va? Det var inte så mycket att välja på. Jag går med sig ljuset. Det är jag som hoppar. Och se, där. Där är det, vet du. Ser den lilla figuren där som hoppar. Vi hoppade på skumgummi på green screen och så har Maria lagt in det där. Ja, och är det gjort satt i slow motion då så att det fick det där hoppet eller? Ja. Till kaptenen Söfring Hansson var väldigt försiktig. Men ändå så var skeppet mycket ostadigt och han blev väldigt nervös. Och försökte att reva och ta ner några segel. Men det hjälpte inte. Utan sen så framför Bäckholmen, 100 meter utanför Bäckholmen, så förliste Vasa. En katastrof för Sverige.